Ja, men det jag tänkte på faktiskt här som du nämnde nyss, att du är nykter alkoholist. Ja. Hur klarar man det här om man inte är nykter? Jättebra faktiskt. Vad menar du? Du behöver inte både supa för att... Nej, jag skrev ganska mycket på fyllan också. Men det är liksom... Jag tycker att man ska vara, let's face it, jag har varit 10 år nykter och jag älskar varje dag, livet är underbart. Jag kommer aldrig, att man slapp det där. Och sen, jag ska säga, det är inte bara det att man slutar, så mycket, det här nyktra livet handlar inte om att man inte dricker. Men skrev du när du var brun? Ja, det var dit jag skulle komma nu. Jag måste bara liksom säga det allra först det här, därför att jag ska inte tro att det här är något kul. Men jag tror liksom också att vi ska inte ljuga, vi ska inte jobba för själva. Men jag ska bara säga liksom det att det, nej, allt är jättebra och jag har lärt att jag kan vara mycket tokigare på nyktert huvud i arbetsrummet än vad jag var när jag var på fyllan. Men vi måste liksom, alltså i början när jag började, alltså jag tyckte hemskt mycket om att dricka när jag var ensam och drack och satt och funderade och skrev. Och i början var det faktiskt så att öppna världen. Det var som att gå in i en mörk garderob och så, ni vet som det hände i de där fantasyböckerna, så öppnar du liksom dörren och så kommer du ut i ett enormt landskap. Och där fanns allt liksom, där fanns den stora meningen och där jag såg saker jag aldrig skulle ha sett annars. Och nog onekligen så gjorde det något då åt skrivande. Men jag ska säga att ungefär hemskt snabbt, otroligt snabbt, så märker du att det där öppna landskapet är en kuliss. Du märker att det blir ett rum som på något sätt med väggar som tränger in dig. Och småningom börjar allt handla bara om jag. Att du står och håller uppe i de där väggarna. Och därför är alkoholister så otroligt, ni vet. De håller på, sådana här, ni vet, stora kösta. Det är för att de är liksom på något sätt försöker hålla uppe en sån här värld som håller på att falla på dem. Så att ganska fort så började det där liksom att motverka sig själv. Sen är det att det, där, det finns något jätteförföriskt med alkohol. Jag älskar Marguerite Duras, som ni vet, den franska författarinnan, som söp ihjäl sig och som har skrivit väldigt mycket om alkohol. Och som vars andra, dels så alldeles konkret om alkohol och skrivande och skapande, men hon har också i sin tid börjat älska den här romanen Älskaren, som är en av, alltså den är genialisk, så har hon skrivit uttryckligen om begär, alkohol, kärlek och så här va, och skrivande. Och hon menar att det, och jag tror att hon har jätterätt i det här, att det är döden i leve samtidigt som det på något sätt är så mycket av det, och det här är också, let's face it, med konst va, att det är också närhet till döden som vi söker där. Men hon är den enda, ska man säga, att hon är, att när vi nu då sitter och pratar för sånt här, jag har inte träffat en enda, eller jag har inte läst en enda annan författare som klarar av att röra sig i det där landskapet med hälsan i behåll så länge. Men sen så tog det ju koll på henne också, hon visste att hon skulle dö av det där. Och det gjorde hon ju. Och det var plågsam, långsam död. Och sen liksom före du dör i ditt skrivande eller före du konkret så dör du som person. Det vill säga du dör som en människa i ett mänskligt sammanhang. Kan du se skillnad på det som du skrev då och nu? Nej, inte på det viset. Alltså det är också det att mitt skrivande liksom på något sätt, alltså det är det att jag skriver 25 år på det här viset som jag gör. Jag tror att det är så. Nej, 20 år. För att jag började skriva på det här viset när jag skrev romaner. Och då är det liksom så att det är lite som att dansa balett eller en dansa. Jag vet inte hur det är att dansa balett. Jag ska bara säga, det är lite som att dansa. Nej, utan, men det här liksom då att man gör det från dag till dag till dag. Och jag försöker liksom faktiskt, liksom att det är nästan som meditation va. Och det är så att, liksom, att orsaken till att man gör det från dag till dag är inte det att man ska vara duktig och disciplinerad. Utan det är för att du ska hålla dig inne i det här. Och det är en egen rörelse, en egen resa, en egen process. Det betyder att, liksom att det är så mycket som jag inte kunde göra när jag hade hållit på med det här i 3 år som jag kan göra idag. Det handlar inte om att kunna, utan det handlar om att, liksom, att det har öppnat sig. Och det är kanske det jag försöker nu fara efter, att i början då, så hjälpte den där spriten att öppna. Men att nu, jag kan...